Hej allihopa och varmt välkomna till DMG-webinar. Så kul att se så många här. Det trillar in lite folk hela tiden. Och varmt välkomna till det här webbinariet som vi har valt att kalla för Hur kreatörer kan stärka sin mentala hälsa. Ett viktigt ämne som vi bör belysas och faktiskt lyftas mer än det gör idag. Vilket jag tror att vi är flera här i panelen som bland annat tycker också. Det här är ett webbinar som pågår under en timma där vi vill ge möjligheten att öppna upp, att skapa gemensam inspiration för er som lyssnar, men likaväl så som konkreta tips på hur kreatörer eller andra runt omkring kreatörer också kan jobba med den mentala hälsan och välmåendet just i musikbranschen då. Jag känner själv en väldigt ödmjukhet inför ämnet, men också ett slags hopp och en pepp kring vad vi faktiskt kan göra tillsammans när man ser initiativ som vi kommer att prata om bland annat. Och välmåendet just nu är ju viktigare än någonsin med allt som händer just nu kring coronakrisen, och det pratas om att det kan få långsiktiga konsekvenser. Kan det inte få det? Hur bör vi i så fall jobba kring att stärka upp det här? Det kan ju handla om en osäkerhet inför framtiden som kreatör till exempel då. Kommer jag kunna fortsätta med musik? Kommer jag kunna fortsätta med mitt jobb? Och mycket olika tankar som kanske snurrar. Målet med webbinariet är inte att hitta en lösning, för det finns inte en lösning. Det finns massa olika sätt att göra olika saker och ting. Så målet är ju då att ni som lyssnar ska gå härifrån med inspiration, motivation att börja testa på, kanske ta det där första steget och applicera det i din egna situation så att säga. DMG Education som är värd för det här webbinariet är en arena för kunskapsutbyte och inspiration inom musik- och underhållningsbranschen, och vi vill möjliggöra för att fler ska lära sig utvecklas, och det är därför vi bland annat gör det här, den här webbinarserien som vi gör då. Jag heter Andreas Andersson, jag är grundare och vd här på DMG Education och samt värd för Musikbranschpodden. Jag kommer moderera det här webbinariet, och tillsammans då med den här fantastiska panelen, de här fantastiska människorna som jag har runt omkring mig, som jag tänkte presentera lite kortfattat. Vi har Deborah Myllrad som är utbildad terapeut och chefsterapeut på Bluecall, som är en digital plattform för anonyma terapeutiska samtal. Hon kommer vara med och dela med sig av konkreta tips, till exempel hur man kan återfå kontrollen över oron och hantera lite det. Vi har Johan Svanberg som är vd på distributionsbolaget då, eller aggregatorn som det kallas också för, Record Union. Ni har precis släppt ett starter pack för att öka artisters och musikers mentala välmående. Och sen har vi också Sofia Lilja Åkerlund som hon har tidigare varit sångcoach, bland annat i Idol under många, många säsonger, och nu är mera också verksam som KBT-terapeut, föreläsare, utbildare, inspiratör och coach och jobbar med många olika artister i fråga. Så himla kul att ha er här. Varmt, varmt välkomna. Tusen tack. Jättekul att få vara med. Jättekul att ha er här. Innan vi sätter igång så tänkte jag bara säga att vi har en liten Q&A-funktion som vi kommer ha i slutet av det här webbinariet. Så att längst ner här, som ni ser under våra rutor, så har ni en liten möjlighet att klicka upp Q&A. Där kan ni skriva in era frågor. De kommer vi lyfta i slutet av webbinariet sen. Vi får se hur många vi hinner med, men några kommer vi i alla fall lyfta. Jag tänker så här, att vi ska dyka in i det som händer och prata om den situationen bland annat vi är i just nu. Lite övergripande, för att sen komma in i lite mer musikbranschrelaterat och sen komma in i lite mer konkreta tips för er som individer som kanske tittar på det här eller lyssnar på det här. Men jag tänker rent övergripande, Deborah, du jobbar ju till exempel med företag och stärka deras välmående, och inte nödvändigtvis just i musikbranschen. Men om vi börjar där någonstans med allt som händer just nu kopplat till coronakrisen, om vi kallar det för det. Hur ser du i ditt arbete på det som händer, och hur ser du att företag jobbar med det här eller inte jobbar med det här? Jag tycker det är en jättebra fråga, och vi börjar med att säga tack snälla för att jag får vara här idag. Men jag tror att de flesta bolag, oavsett bransch och oavsett vad man har för utbildning eller vad man jobbar med, så känner man av det läget som är idag. Och det är ju framförallt att vi lever i en oviss tid.
Och den här krisen är ju bland den värsta krisen som vi har varit med i modern tid. Så det är självklart att den påverkar alla, men på olika sätt såklart. Och många chefer där ute brottas ju såklart med den här utmaningen av att behöva kanske permittera eller varsla individer som det faktiskt är. Och det handlar mycket om en ekonomisk stress. Inte bara stress att man själv ska bli sjuk eller en nära anhörig ska bli sjuk. Utan det ligger mycket en ekonomisk stress. Men jag tror att det värsta för alla oss människor just nu med den här pandemin, det är just ovissheten. Att det inte finns ett slutdatum på när det här ska ta slut. Och det skapar en enorm oro. Just det. Precis, det är väl det. Vi kommer nog in på det där, just det här med vad är det som kan orsaka det här och hur skulle man kunna jobba med för att förebygga för sig själv då? Och just den där ovissheten att när det inte kommer ta slut eller när det kommer ta slut, att inte veta om det är ju jättejobbigt. Alltså liknar det med att springa en sträcka och du vet inte när du ska sluta springa till exempel. Sofia, jag tänker du som har direktkontakt med många artister och kreatörer och bland annat coachar dem i såna här saker, hur ser de på det här, allt som händer så att säga? Nej, men det var faktiskt något som var väldigt slående när allt det här på något sätt eskalerade och jag satt i klientsamtal med många artister. Många beskrev att det är så här min tillvaro många gånger är, ovisshet, ganska mycket oro och att man inte riktigt vet hur länge det ska pågå, när man kommer i mål och så vidare. Så dels var det som jag slogs av, att det var många som upplevde, och också att det är, ja, men du vet, att jobba hemifrån, vilket nu de flesta gör, att ja, men det har jag gjort hela tiden, att det fanns ett lugn märkligt nog i det här. Samtidigt såklart så är de här artisterna och kreatörerna också människor och har oro om anhöriga och hur ska det bli. Men det var faktiskt någonting intressant, att det fanns någon slags utandning i det, att nu är jag som alla andra, vilket jag många gånger kan uppleva artister kämpa med, och kreatörer, just det där att måste förklara sig eller att kunna definiera vad de gör och så vidare och hur de identifierar sig själva. Men det var någonting som jag slogs av. Lite att de, som du säger, att de får känna sig som att alla andra, men att alla andra också i sin tur, eller alla, men många som nu jobbar hemifrån förstår den oron man kanske har, eller den ostrukturen man kanske har också i sin vardag. Precis. Så att, mycket viktigt. Johan, hur ser du liksom på det här med era artister? Ni jobbar ju med att distribuera independent artisters musik till exempel. Har ni sett någon effekt på liksom hur det här påverkar släppet av musik än så länge? Alltså jag tror att musiker kommer ju lite i kläm här eftersom att liksom live-benet, som ändå är ganska viktigt för de flesta artisterna, slogs ju i princip undan på liksom över en natt. Och också liksom, om man då försörjer sig på mycket på live och kanske också har ett deltidsjobb som många liksom independent artister har, så kanske det är de första som försvinner från bolagen också, och då blir man lite, det blir lite tvåfrontskrig liksom. Så därför så tror jag att det är väldigt mycket artister som har hamnat i kläm verkligen. Men just på distributionssidan så ser man ju nu också att artister försöker hitta andra liksom avenyer för att upprätthålla sina liksom fans med grejer och hålla dem uppdaterade och sådär. Och då är det mycket liksom Instagram, gig och annat. Och vi ser rätt mycket släpp av lite äldre musik. Alltså det känns som att de släpper saker som de har ruvat på ett tag och liksom försöker hålla en puls mot världen hemifrån på det sättet då istället. Så att det är väl något som vi har kunnat se lite grann. Men jag tror den största grejen är att live liksom på obestämd tid också har försvunnit. Och det tror jag stressar många artister väldigt mycket. Lite den balansen jag upplever att en del kanske då, som du nämnde nu, att en del kanske vågar lite mer just nu för att det är lite utrymme för att testa på nya saker som artist och kreatör. Men samtidigt den här stressen kan jag tänka mig att behöva testa på, behöva leverera. Ja, men jag måste göra ett livestream, eller jag måste liksom jobba på min digitala närvaro, eller jag måste uppdatera Instagram varje dag för att det här ska hända. Att det blir liksom en dubbel effekt av det hela. Men jag tänker så här,
Om vi går ner lite grann mer på sådär, vilka effekter som det här skulle kunna ha. Sofia, du var lite inne på det, att finns det positiva saker som skulle kunna utmynnas från det vi är i just nu också? Ja, alltså med all respekt för att vi är i det här läget på så olika sätt, och för en del är det väldigt, väldigt utmanande. Så med det sagt, så absolut, så tror jag verkligen att det här kan vara tillfälle för att någonting nytt kan spira. Och det du är lite inne på, Andreas, också, att det här kan vara tillfälle, det finns någonting förlåtande i att det är så kaosigt, så då kan man lika gärna testa och våga vara en sann kreatör. Och det här är ju verkligen en tid för att dels träna och stärka sina mentala muskler och förmågor, men också att kunna hitta vägar för att kunna resa sig starkare än någonsin i det här. För jag tror absolut att det kommer komma mycket positivt också i det här, om vi mäktar med att möta det här ovissheten vi står inför. Mm. Men skulle det också finnas, Deborah, om vi pratar liksom negativa effekter på liksom den mentala hälsan långsiktigt? Den här ovissheten som vi pratade om, och den här stressen över att behöva skapa eller behöva ställa om eller liknande. Skulle det också kunna finnas negativa följdeffekter av det hela? Ja, nej, men det är klart att det alltid kan vara så att det blir negativa följdeffekter. Däremot så tror jag bara att det sker om man inte tar hand om de känslor som man får. Alltså när man är, bara för att vara tydlig då, så att när man känner att man är i en sån här oviss tid, så känner man ju ofta att man tappar kontrollen. Det blir en kontrollförlust. Och vi känner att vi inte kan påverka den här situationen. Men istället för att fokusera på vad vi inte kan kontrollera, så skulle jag vilja vända på det istället och fundera på vad är det jag faktiskt kan kontrollera just nu. Vad är det jag kan påverka? Jo, men det kanske är att sitta hemma just nu och köra en livesänd, till exempel, liksom låt som jag har komponerat. Jag såg att Lady Gaga hade komponerat i sträck 18 timmar. Mm. Det längsta någonsin. Så man kanske kan se det här som att man djupdyker i fokus snarare än att ha korta fokusområden. Och det skulle till exempel kunna bringa någonting positivt. Men allt handlar om, för att svara på din fråga, hur vi tar hand om de känslor som uppstår i de här tiderna. Ja, men vi kommer nog in på dem lite mer framöver också. Jag tänkte också att vi ska nämna det här att Johan, ni på Record Union, ni har ju långt innan den här corona situationen dök upp, så har ni jobbat med en rapport kring independent artister och musikers mentala hälsa. Berätta, vad handlade den om och varför tog ni fram den? Men den tog vi fram för att vi kände att det var ganska lite action i spacet på just, eller i musikbranschen på just det här, och utifrån massa artistdialoger som vi träffar varje dag, så kände vi att det här är liksom ett problem som vi eller branschen måste ta tag i, och då kan ju lika gärna vi börja om det är så. Eftersom att vi inte såklart heller är liksom experter i psykisk ohälsa och sådär, så kände vi att steg ett var att samla in lite svar från våra artister, hur de ser på det här och vad de upplever för olika liksom vad de upplever i sin vardag och vad liksom statusen är. Så då skickade vi ut den och fick 1500 svar som vi sedan kokade ihop till den här rapporten då, som ligger uppe på www.the73percent.com. Och namnet kommer ifrån att det var liksom det som kanske fick oss att rygga mest, att 7 av 10 musikskapare upplever olika former av symptom kopplat till liksom psykisk ohälsa och så här, i relation till sitt musikskapande då. Och också att det kanske var ännu mer i de yngre åldersspannen, och att liksom många har väldigt svårt att, eller de vet inte riktigt var de ska börja, de vet inte riktigt hur man får hjälp. Vissa kanske inte riktigt förstår vad det är de går igenom. Och sen så kom det också upp att jag tror det var bara 1 av 5 som tyckte att branschen gör någonting meningsfullt för att göra saken bättre. Så då kände vi att då är det dags att göra något. Vi gjorde en rad initiativ förra året, men det senaste nu då, som det här har minnat ut i, är det här
starterpacket som vi har satt ihop på www.wellnessstarterpack.com, som är öppet för alla artister, så inte bara våra egna, utan vi vill ju att liksom kunna hjälpa så många som möjligt med det här. Och där har vi, så utforskar vi lite hur sömn, kost, träning, mindfulness och positivitet, hur liksom man kan jobba med de frågorna för att förbättra sin, eller liksom jobba på sin psykiska hälsa då. Och det viktigaste för oss var att liksom verkligen sänka trösklarna för att kunna komma igång. Så vi har försökt göra det så liksom tillgängligt som möjligt. Så vi hittade en expert i varje av de här områdena då, som har hjälpt oss. Och så har vi tagit fram lite videos, artiklar och tips och tricks som finns där på den sajten. Så att tanken är att man liksom, om man känner att man vill jobba förebyggande med de här grejerna, så kan man gå in där. Mm. Härligt. Jag tänker också så här att varför har man inte pratat om det här, eller varför har vi inte pratat om det här mer ingående tidigare i musikbranschen? Sofia, vad tror du, att som du ändå har jobbat med både bolag och produktioner och artister, så här, varför har inte den här frågan som är så pass viktig kommit upp? Mm. Alltså det beror ju på hur man ser det. I min erfarenhet har ju varit, i de åren jag jobbade med Idol till exempel, så var det ju ganska tydligt medveten kring det, att man hade, det var psykologer på plats. Jag jobbade väldigt mycket utifrån ett mentalt aspekt, även om jag var där som sån coach. Sen så finns ju det absolut, tror jag, en stressfaktor i att det oftast ganska kort om tid. Det är mycket som ska hända, så mycket som står på spel. Det är det ena, men sen tror jag också att det är en okunskap och en ovisshet och en osäkerhet också av att kliva in på den arenan om man inte har kunskap. Därför har sådana som jag blivit tillkallade då. Så att i den världen där jag har funnits, så har det funnits både den så här, vi vet inte, kan du hjälpa till, men också att det funnits en osäkerhet och att man kanske har tänkt att det är någon annan som tar den rollen. Jag kan uppleva de sista åren så har det blivit en helt annan medvetenhet med tanke på enormt tragiska livsöden som har blivit så väldigt tydliga i musikbranschen. Och jag tänker med psykisk ohälsa överhuvudtaget, så finns det ju verkligen något positivt att det börjar mer och mer ta bort stigmat i det, och vi pratade om det. Och jag tänkte när jag läste den här rapporten som ni har gjort, Johan, jag blev så otroligt glad att ni gjorde den. Och det slås av att 63% av de som har gjort den här har en längtan efter att utforska sina känslor och sina tankar. Och det säger så mycket att det ligger också, hoppas att det här landar väl, men att det finns också i drivkraften hos oss själva att våga prata om det bland våra vänner, bland nära och kära, men också tänker jag med de som är kopplade till ett bolag, att våga lyfta frågan, vilket är någonting som jag jobbar mycket med mina klienter. För att man kan gärna hoppas och tro att människor vet, men och jag tror också att det är en generationsfråga. Att man kanske är osäker och inte är uppvuxen med att prata så mycket om känslor. Så det är så många olika delar. Men det är högst angeläget. Det är därför det är så bra att vi gör det här idag. Mm. Ja, men verkligen. Men jag tänker också så här, det du nämner att man vågar som kreatör kanske lyfta det för sitt bolag. Men åt andra sidan så bör det ju vara bolagets både av intresse för välmåendet hos sina kreatörer, artister, låtskrivare, vad det än må vara. Att jobba med det också. Har det kanske också varit en liten sak som har inte prioriterats? Alltså den strukturen som har funnits i musikbranschen till exempel. Absolut, svar ja. Johan, vad tänker du? Som ändå är liksom, du är både, du har ju kreatör själv i grund och botten också, vet jag. Men också driver bolag och ser mycket kring vad som händer kring musikbranschfrågorna, business-sidan om vi kallar det för det. Hur har den liksom strukturen, tror du, maktbalansen, om vi kallar det för det, kreatör-business? Ja. Nej, men det är en jättebra fråga. Och bara om man går tillbaka till den rapporten vi gjorde igen, så var det väldigt tydligt att jag tror det var några få procent som sa att om de upplevde några av den här typen av problem så skulle de inte ta det till sina representanter då, eller businessrepresentanter. Och det säger ju någonting om dels stigman. Jag tror att det finns en liksom väldigt stort utbildningsgap kring det här, eller man ska säga. Eller liksom att folk måste förstå att de här problemen är
måste liksom tas på allvar på riktigt. För det är inget svårt att ställa in en konsert på grund av ryggskott, men om du gör det på grund av en panikattack så är det inte lika okej. Liksom. Så jag tror att, sen är det ju också så att majorbolagen som kanske, som vi alla vet, kanske inte alltid historiskt har haft artisternas intresse liksom in mind, men ibland och ibland inte, men de liksom kontrollerar ju fortfarande 70-80% av försäljningen, så jag tror att det finns en väldigt stor jag tror att artister kanske liksom är väldigt rädda för vad som händer om man liksom inte går med på deras sätt att jobba. Där så är det ju klart att liksom, vi försöker ju alltid prata om att man ska se sin psykiska hälsa som en del av liksom en bredare framgång. För att liksom, om du inte tar hand om den så kommer det inte bli bra i slutändan ändå, hur mycket liksom streams och grejer du får. Så att jag tror att det är väldigt viktigt. Men det tycker jag även de stora skivbolagen verkar börja tänka på mer. Vi har haft en bra dialog med dem kring både rapporten och det här starterpacket. Och jag tycker absolut att man känner att det finns ett annat driv där också. Och det är superkul att se. Jag håller med dig att man ser någonting annat. Jag tycker mig också se det hos de större bolagen att man prioriterar såna här frågor bättre nu. Men att det fortfarande finns mycket att göra. Men Deborah, jag tänker, du som inte nödvändigtvis jobbar mot musikbranschen, men om du från ett företagsperspektiv skulle gå in och coacha en chef till exempel, och vi skulle applicera det här på ett musikbolag i fråga. Vad skulle man vilja lyfta för sina anställda? Eller hur skulle man jobba förebyggande som chef till exempel? Du var inne på det lite grann. I ett företag mot sina anställda kring det här. Ska man lyfta det? Ska man öppna upp för samtal? Eller ska man själv ta initiativ till exempel? Det är en superbra fråga, och jag tror att vi sa det här lite innan vi kickade igång, att vi människor är ju inte så unika som vi tror, utan vi är bara skröpliga varelser som har samma behov precis som alla andra. Så att chefer i musikbranschen eller chefer på stora IT-bolag eller inom finans eller liknande har samma utmaningar idag, skulle jag säga. Och det handlar ofta om att de har blivit befordrade och så är de chefer för de är duktiga på sitt jobb. Men det betyder inte nödvändigtvis att de har fått med sig en utbildning i hur man stöttar medarbetare, i hur man ska coacha dem, det som Sofia håller på med till exempel. Alltså öppna upp och prata om känslor, och tycker kanske till och med att det kan vara lite skrämmande. Och så sätter man någon annan person på den positionen. Mm. Men som medarbetare eller som kreatör och musiker så känner man sig ganska osedd då. Om man inte har en chef som kan stå stadigt när det blåser, men också som inte kan lyssna och ta emot de känslor som man vill dela med sin chef. Så det första som vi håller på med nu på Bluecall är att vi erbjuder mycket chefstöd för att just stötta i såna här tider. För det är många som inte vet, om jag ska vara helt ärlig, hur man kan tackla den här situationen med lite enkla verktyg. Mm. Jättebra. Och jag tänker då att rent appliceringsmässigt på musikbranschen så kan man ju se, om man är signad till exempel, så kan man ju se, inte nödvändigtvis att skivbolagschefen är ens chef, men man har ändå ett väldigt nära relation, eller med ett managementbolag, eller med ett förlag, eller vad det än må vara, så ska det vara en nära relation, och där bör det byggas liksom på tillit på något sätt, och sådana här frågor är ju så pass viktiga att lyfta. Det är därför det är steget utanför bara kreatörens egna roll och ansvar, tänker jag, utan det är så pass mycket större. Ska vi göra så här att vi kanske dyker in lite mer på individen. Nu har vi pratat lite övergripande, och vi har pratat just om liksom branschen, rapporten och krisen som vi befinner oss i just nu. Men om man skulle gå in mer på så här, vad kan jag som individ, jag som person, vad skulle jag kunna göra och tänka på i tillfällen eller vid tillfällen när jag känner oro, när jag känner osäkerhet, för att skapa en så bra möjlighet för mitt välmående som bara möjligt. Om vi tittar på vilka tips har ni, så att säga? Ska vi börja med Deborah? Vill du fortsätta? Vill du börja med den? Ja, nej, men jag tjatar ju liksom lite här om samma grejer. Jag försöker pränta in det. Jag tror att det första steget är att man måste börja acceptera att man tappar kontrollen i en sån här situation.
Det är liksom steg ett verkligen. Och inte försöka kontrollera det vi inte kan kontrollera, utan snarare fokusera på det vi kan kontrollera. Och det här är 5 saker som jag skulle vilja skicka med till de som lyssnar idag. Där steg ett är att begränsa nyhetskonsumtionen. Att inte mata hjärnan ständigt med de här negativa nyhetsflödena. Utan att det räcker att kolla nyheterna 30 minuter om dagen. Och att man följer en kanal. Och där skulle jag vilja rekommendera Folkhälsomyndigheten. Och tips nummer 2, det är att avbryta oro och ältande. Och där brukar jag använda mig av 2-minuters-regeln. Att om man har ältat någonting i mer än 2 minuter men inte landat i något vettigt, då är ju det här grubbleriet helt onödigt för en. Och då är det dags att bryta det tankemönstret genom att göra något helt annat. Mm. Till exempel gå in och lyssna på den här podcasten när den sänds. Exakt. Och tips nummer 3, det är att fortsätta med de rutiner som du vet att du mår bra av. Och det var ju som du sa, Johan, som kom ut på den här rapporten som ni har gjort jättebra. Att komma ihåg, vad var det för rutiner jag hade innan corona bröt ut som jag mådde bra av? Jo, men det var ju förmodligen att man går upp på morgonen, man äter frukost, man äter regelbundna måltider, man tränar regelbundet och man sover regelbundet. Och inte heller missa sociala interaktioner där. Till exempel Zoom nu är ju helt fantastiskt. Jag visste faktiskt inte vad det var innan corona bröt ut. Och nu vet alla vad Zoom-möten är. Och det är fantastiskt att vi lever nu 2020 och man kan träffas så här ändå och se varandra. Mm. Och tips nummer 4 är att skapa en kreativ plats hemma. Att verkligen försöka hjälpa hjärnan att associera den här platsen med kreativitet och produktivitet. Och till exempel att använda sovrummet som en association till vila och återhämtning. Och sen är mitt sista tips som jag vill skicka med, tips nummer 5, det är att jag vet att många vill prata om corona där ute just nu. Och jag vet att det är svårt att inte prata om corona. Men det är inte så hjälpsamt för oss just nu. Utan i så fall tror jag att det är bättre, som jag brukar göra med mina vänner. Jag brukar säga, nu pratar vi om corona i 5 minuter, men sen får vi prata om annat. Mm. Så det är de 5 tipsen jag skulle vilja skicka med idag. Bra konkreta tips tycker jag, verkligen. Och jag tycker det här är värt att skriva ner och påminna sig själv om. Jag skulle vilja dyka in i ett av de där tipsen, nummer 3 som du var inne på, med rutiner. För jag tänker, jag själv har jobbat mycket liksom med att försöka lära känna mig själv. Och lära känna liksom, vad fungerar för mig, vad fungerar för mitt välmående. Och det här tar ju tid, det kräver också att man provar på. Mm. Det kräver att man vågar prova på. Om vi backar liksom ända dit. Liksom, vilken träning är bäst för mig? Det här du pratade om, kosten. Att träna, sömnen. Men om man inte har kommit dit. Om man är lite längre tillbaka. Liksom, om man inte hade de här bra rutinerna. Även innan den här krisen så att säga. Om man alltid har gått och haft lite små dåliga rutiner. Har du något tips på vart man skulle kunna börja där? Ja, men ett tips skulle kunna vara att börja prata med någon annan om vad det är som gör att det är svårt att bara landa i någonting att börja med. För ofta är det ju den här motivationspucken vi måste ta oss över då. Att man känner att nej, men det här är lite för stort och jag orkar inte riktigt. Eller det liksom bara känns lite osoft. Mm. Och då tror jag att genom att prata med någon annan så reducerar vi ångesten ganska rejält. Och då kan vi också väcka mer associationer. Så genom att prata med andra så kan hjärnan börja få det här mer kreativa flödet att komma på nya idéer. Till exempel att man då kanske kan prova någon ny webbklass om ens gym till exempel delar nu i tider som dessa. Eller att man provar någon helt ny sport som man tidigare tänkt att så här, den där sporten skulle jag ändå vilja prova. Jag har alltid velat prova till exempel kickboxning. Och nu vet jag att det där gymmet har släppt någon liten videosnutt eller liknande. Eller som Johan berättat, att ni har släppt lite olika videosnutter. Att man, nu finns det ju mer möjligheter än någonsin att just våga prova på. Mm. Men för att ta det där steget tror jag kan vara bra att prata med någon innan. Mm. För att då är det den där vännen eller den där partnern eller kollegan, den vet ju om det. Så den kommer säkert poka en efter en tid och fråga hur gick det med det där? Och då tror jag att det blir lite lättare. Man har en sån liten buddy med sig. Exakt. Och också, det där är jättebra. Jag tror också på att prova på. Men att kanske inte försöka måla upp så pass mycket att jag ska testa allt det här. Och inte sätta upp det på en hög, hög pedestal. Ja, men helt rätt. Börja i små, små, små steg. Exakt. Och det kan vara att man går ut och springer för första gången en joggar en kilometer till sin favoritlåt. Ja. Vad som helst, någonting litet. Så att man faktiskt känner att man kan genomföra det och uppnå det där målet. Precis. Då kommer man att lätta det till nästa gång. Ja, och jag tänker på att när man har gjort det, sätta sig ner, tänka igenom, hur kändes det här? Verkligen. Upplevde jag det här som positivt? Vill jag göra det igen?
Ja, men superbra, superbra fem tips, verkligen. Sofia, vad tänker du kring det här? Liksom hur man skulle kunna börja som kreatör då, framförallt? Mm. Ja, men jag tror att så här, jag vill börja med att gå in på det mer, att det som var lite svajigt innan, eller där det fanns en sårbarhet eller sprickor eller att det skavde, det sätter ju det här coronaljuset ännu mer spotlight på. Så jag tror att man någonstans kan det vara klokt att bara definiera det. Att just det här tyckte jag var lite jobbigt innan. Har man en känslighet för oro, så kan det bli det mer oro i det här läget. Har man inte satt sina vardagsrutiner, så blir det ännu svårare att hålla vardagsrutiner. Så dels behöver man omfamna det med en stor dos av acceptans och självmedkänsla. Och med det sagt, när man väl har gjort det, att någonstans inte lägga massa press på sig själv. Och kunna se, visst, det kanske var så här innan. Så vill jag skicka med en fråga för att släppa taget om det här. Hur ska det gå till? Om allt var möjligt och jag visste att jag skulle lyckas. Och det fanns ingenting jag behövde vara rädd för. Vad ska jag vilja göra då? Att leka med tanken och få igång de här kreativa flowet igen. Om allt var möjligt. Alltså inget att vara rädd och jag visste att jag skulle lyckas. Och att börja då skriva och vara i det flowet, lyssna på så här sin bästa musik och ge sig hän och försöka släppa taget om, som jag vet många kreatörer nu, ja men jag som är kreatör eller jag som är artist, jag borde ju nu, att försöka få det att lugna sig, att bara, det här är tillfälle för att testa, för att vara lite modig, för att vara lite knasig, att verkligen omfamna sammanhanget i det. Men det är någonting som jag skulle vilja skicka med. Sen är vardagsrutinen och strukturen superviktig, mer än någonsin. Och jag tänker för er artister och för er kreatörer, när man får ett lugn, att nu är alla lite i samma båt, att faktiskt också kunna få ett lugn av det och faktiskt lägga den här tiden på att sätta en god arbetsrutin och vardagsrutin. Tänk att komma ur den här krisen och bara, yes, jag satte en superbra vardagsrutin. Det är det som kommer att vara en stor del till er framgång. Mm. Jättebra. Superbra. Konkret tips verkligen. Sådär. Och jag tänker på det båda ni sa här nu. Om man skulle gå tillbaka till det vi pratade om, med att vi vet inte riktigt tidshorisonten på det här. Det är en del i oron också. Att vi vet inte när det ska ta slut. Kan en idé vara, jag tänker bara högt nu, skulle en idé kunna vara att man sätter en tidshorisont för det här prova på-grejen? Ja, det är grymt. Alltså jag tror jättemycket på, just när man pratar om rutiner, att sätta det i timeblocks. För det här att bara, ja men ut och springa, det känns som att jag ska springa maraton. Det är det systemet ofta säger. Mm. Och det här att jag borde, alla andra gör. Det tror jag är superbra att tänka sig, nu ska jag inte tänka längre än fram till söndagen. Eller nu ska jag inte tänka längre fram till nästa vecka. Och apropå det här med ovisshet, ja, det är en enorm trigger för oss alla. Rent mänskligt, djupt mänskligt. Men en ovisshet är ju egentligen någonting vi alltid lever i. Det är bara det att vi inte tänker på det så mycket. Och en del tänker på det mer än andra. Men nu blir det väldigt, helt plötsligt väldigt accentuerat. Så om vi bara kan hitta ett sätt att få lite frid kring det. Och det handlar ju mycket om att lugna nervsystemet. Alltså den här stressen som sätter sig i kroppen. Så därför vill jag verkligen slå ett slag för att hitta någonting som väcker trygghet i dig. Alltså som väcker trygghetssystemet. Det kan vara en varm dusch. Det kan vara en varm kram. Någonting där du känner att det lugnas i dig. Och för dig som har mycket oro, gör det ofta. Det är viktigt. Mm. Mm. Jättebra. Johan, jag tänker på det vi pratar om nu. Kreatörer men också anställda kanske. Du som ändå är en företagsledare. Hur jobbar du med att motivera anställda eller motivera de artisterna som ni kanske jobbar med eller hjälper till kopplat till just de här olika delarna, mentalt välmående? Alltså om man tittar på bolaget bara, så kör vi ju, man sitter ju i otroligt mycket såna här Zoom och liksom hangouts samtal såklart. Mm. Och för oss har det fungerat väldigt bra tycker jag. Vi har en ganska liksom flexibel, så vi kan sköta våra jobb ganska bra hemifrån och så där. Så att, men det gäller ju att man hela tiden fångar upp alla olika delar i organisationen, och man får ju liksom lägga in några extra växlar med internkommunikation och alignment
och alla de bitarna. Så vi jobbar med mycket liksom regelbundna utskick, vad som händer. Mycket mindre möten. Vi prövade att köra ett par för hela bolaget. Och det är svårt att liksom, det blir 25-30 pers är ganska svårt att ha sådana möten med. Så då har vi fokuserat mer på att köra liksom teamspecifika då. Och så kör man flera stycken. Till exempel nu skulle vi ha en stor konferens och snacka om liksom resten av året. Nu ska vi ha den efter påsk och då gör vi tre stycken istället. Så kör vi det liksom tre gånger. Så det, man får liksom anpassa det lite så där. Men generellt så funkar vårt bolag ganska bra remote, tror jag. Som sagt, mot artisterna så har vi ju liksom sett en högre aktivitet. Vilket såklart är någon slags tecken på att de försöker hitta liksom andra vägar, som vi var lite inne på tidigare. Och jag tycker att det som Deborah och Sofia sa är ju liksom superviktigt. Och lite som vi var inne på innan vi drog igång här, så det som folk upplever nu när man kanske är permitterad och liksom inte riktigt vet hur man ska ta sig framåt, det är ju mycket en independent artists vardag i regel. För att om du har ett stort bolag som du jobbar med, då kanske det är lite mer struktur och det är lite möten och deadlines och annat. Men independent artister är ju mycket sina egna entreprenörer lite grann. Och därför så tror jag liksom att mer än någonsin då, och också om man går till rapporten, så är ju liksom prestationsångest och ekonomisk osäkerhet de liksom tyngsta faktorerna, verkar det som, i artisters liksom, kopplat till psykisk ohälsa då. Så att det får ju någon slags turbocharge nu under den här tiden då, eftersom man inte kan spela live och så där. Så att, men jag gillade det som vi snackade om, att då kanske man blir tvingad att fokusera på saker som man kanske inte kommer så naturligt för. Till exempel, jag vet många artister som tycker att det kan vara jobbigt att med liksom digital strategi och liksom ha ett liksom regelbundet flöde. Man kanske mest vill sitta och komponera musik eller vara på scen, men man måste liksom hela tiden hålla på med det där. Och jag menar, jag vill inte på något sätt förminska det som alla artister går igenom just nu, men liksom att fokusera mer på det tror jag kan leda till att man kommer ur det här med liksom nya skills. Och det tror jag kan vara bra, även om det såklart inte finns någonting bra med det som händer just nu. Ja, men jättebra, tack. Vi var inne på det här med ganska liksom detaljnivå på vad man skulle kunna jobba med eller vad man skulle kunna börja någonstans med att bara prova på. Men om man har kommit en liten liksom längre bit, så tänker jag också att syfte, att börja titta på syftet med det jag gör och en målsättning med det jag gör, att det behöver liksom utformas också, att det finns en bra tid för det just nu, som du Sofia var inne på, att så här, vi har tillfället nu, alla sitter faktiskt i samma båt, det är ingen som sticker iväg och liksom gör något extraordinärt på så sätt. Så att alla har den möjligheten och kanske se det här som ett tillfälle att ta hand om sig själv på något sätt. Mm. Att utveckla sig själv. Och jag tänker just då på det här med att känna ett syfte och en mening i det man gör. Och förstå varför man gör det man gör. Fråga sig, varför gör jag musik? Varför skriver jag musik? Varför vill jag turnera? Och oftast blir ju svaret när jag är ute och pratar med artister eller deltagare eller studenter att ja, men det är liksom det jag brinner för. Eller det är det enda jag kan. Ja, men och vad är liksom målet med det sen då? Jo, men det är att livnära mig på min musik. Ja, men okej. Livnära, det är ju skitbra liksom. Det är fine. Men i ett andra skede så blir det ju då liksom att man inte har definierat vad livnära är för någonting till att börja med heller. Och att målet blir kopplat till ett måste. Att behöva då dra in pengar. Att du behöver dra in pengar. Dels har du inte definierat vad det är för någonting, hur mycket. Men dels så blir det ett måste. Att det du skapar, det kreativa, det du skapar blir som ett måste. Du måste skapa det här. Men samtidigt så har du inte satt en tidshorisont. Samtidigt så har du inte satt ett mål på hur mycket du ska släppa, när du ska släppa, hur mycket du ska spela. Och att det här liksom, det blir fel drivkraft på något sätt. Och att här ta tillfället i den här situationen nu som vi är inne på att rasera allt det här. Så här,
ta bort alla de här kraven, de här jag tror att det här är det jag vill livnära mig på. Ta bort det. Börja om från början. Bygg varje sten för sig. Börja här någonstans. Vad är syftet? Vad vill jag någonstans? Innerst inne. Varför gör jag det här? Vad tror ni om de tankarna någonstans? Alltså jag tycker att det är ju high five på den alltså. Det är superviktigt. Det som är viktigt också i det här, om man är på en plats, tänker jag, i den här situationen vi är i, där man känner så här, att man känner nu när man hör det prata, man bara yes, det där vill jag. Då ska man spinna vidare på det. Och det finns ingen bättre tid än nu att göra det. Lyssnar man på det och känner bara så här, att snarare bara, det känns bara stressigt. Då är inte grunden, fundamentet riktigt där. Och jag tänker på den här klassiska behovstrappan med tryggheten först och de fundamentala, basala behoven och högst upp med självutvecklingen och alltså att någonstans förverkliga sig själv. Där vi i vår värld mycket befinner oss just nu i Sverige och de förutsättningar vi har. Och helt plötsligt så har grunden försvunnit för många och för de flesta. Och där blir diskrepansen alldeles för stor. Så att jag tänker att känner man yes, jag är redo, jag är där, då är det här superbra tillfälle. Och jag tänker att just att också att utforska så här, vad är min drivkraft och det du var inne på, att kreationen, skapandet inte är sammankopplat med ett måste. För det blir väldigt dränerande, utan skapandet är helt fritt och helt prestationslöst. Jag vet att det är många som tänker nu, det är allt annat, inte alls. Jag skrev en uppsats i fjol om just prestation kopplat till kreativitet och skam. Och det är så tydligt där att vi har på något sätt geggat ihop då. Kan vi hitta en fri plats där vi kan skapa och med djupt förankrade rötter i varför, då blir vi ostoppbara. Då ger vi oss inte för varje motgång, utan vi reser oss igen, starkare, tar lärdom, fortsätter vidare. Och då kan vi nå våra drömmar. Då kan vi förverkliga de drömmarna vi vill ha, som vi har. Men jag tänker att det är viktigt att här blir också ganska stor delning oss emellan, beroende på vart vi befinner oss just nu och hur den här situationen faktiskt påverkar mig i grunden. Så jag ville bara accentuera det. För jag håller verkligen med dig. Det är en underbar tid att göra det. Att precis som du, Johan, var inne på det här med det digitala. Så det som man känner kanske är så här, inte så jättekul. Då är det perfekt att ta tag i det. Men är vi väldigt mycket upp i stress, så kommer det att skapa bara ännu mer stress. Exakt. Så det gäller att hitta sin riktning. Vad är viktigast för mig i den här situationen? Som jag sa innan, det ljuset lyser igenom. Är det här en tid för mig att verkligen stärka upp mig mentalt, att träna med att lugna nervsystemet, vilket jag kommer ha supermycket igen när jag väl sen ställer mig på scen och bara strålar min fulla glans? Eller är det nu när jag ska träna upp mitt entreprenörsdel och bli mer business-minded? Det är olika för oss alla. Mm. Verkligen. Mycket bra poäng och mycket bra point att trycka på, att det är så pass olika för alla individer. Alla befinner sig inte på ett och samma plan, utan man behöver utvärdera vart man befinner sig. Och där tycker jag att du, Deborah, sa det så bra, att ta hjälp av någon kompis, eller alltså att berätta bara. Att berätta vad man vill göra, att berätta vad man gör för någonting, vad man känner. Att skapa någon slags liksom trust-grupp av något slag, eller en duo, trust-duo kanske. Där man känner att dig, du som person, jag kan lita på dig. Och här, det vi säger nu, det ska bara liksom vara i form av att säga det. Vi ska inte lösa någonting, utan vi ska bara få ut det. Deborah, vad tänker du på om det här med, som vi var inne på, just att nästa steg, att ta de här syfte och känna liksom vart vi befinner oss nu och vart vi vill någonstans? Ja, men precis. Jag håller ju helt med vad Sofia säger. Och det är det där modellen som kallas för KASAM. Alltså det vill säga, när vi känner den här känslan av sammanhang och att det vi gör känns meningsfullt. Och ibland kan det vara svårt med just ordet varför, även om det är dit vi vill nå, men att undersöka vad är det för känsla som jag får, precis som du själv var inne på, Andreas. Alltså, när jag nu har varit ute och sprungit, hur kändes det i kroppen? Kändes det varmt, kallt? Kändes det i bröstet, i magen? Alltså, försöka att notera, vad är det som känns i kroppen? Därför att då kan vi liksom lära in hjärnan och associera den här känslan igen när den dyker upp vid nästa tillfälle. Och då tror jag att det kommer vara lättare att komma vidare.
Men precis som Sofia säger så är ju så mycket av fundamentet just nu ganska skakigt. Om man tänker sig att man ska bygga ett hus. Och om marken skakar så mycket som den gör just nu, då kan det vara jättesvårt att börja tänka på vad man ska ha för färg på taket, för att använda en metafor. Utan då kanske man liksom igen ska undersöka, okej, just det, stanna upp. Jag kan inte kontrollera den här situationen. Det är jätteovisst i världen just nu. Vad kan jag kontrollera? Mm. Och gå tillbaka till det istället för att gå in på för mycket syfte. Jo, men jag kanske kan kontrollera hur mycket ska jag dela nu i sociala medier vad jag gör. Finns det någonting gammalt som jag har skapat men som jag kan dela just nu? Mm. Och som inte kommer produceras i den närmsta framtiden till exempel. Och försöka vara kreativ i det. Så att det inte blir så stort. För annars tror jag att det kan bli lite överväldigande. Och då ger vi ju bara upp direkt. För då känns det ju alldeles för stort helt enkelt. Ja, men verkligen. Jättebra. Och där tror jag, där skulle jag vilja gräva lite till. Det här med att det kan kännas för övermäktigt och stort. Mm. Om det var du, Sofia, som sa det. Det här med att nu har ju ribban sänkts på vad liksom produktionskvaliteten. Eller att människor där ute accepterar en lägre... Det behöver inte vara retuschade bilder som läggs ut. Det behöver inte vara värsta produktionen på livesändningarna. Utan man accepterar en liten lägre standard på något sätt. Vilket skulle kunna motivera en själv att då... Men då är det okej. Okay. Då kan jag testa på den här bilden. Jag behöver inte vara photoshoppad deluxe. För jag kan inte Photoshop till exempel. Ja, men, ni förstår vad jag menar. Att det i sin tur skulle kunna motivera en att jobba mot det. Jag tänker jag skulle bara påminna om Q&A här som vi har. Vi ska lyfta det alldeles strax. Men vi ska fortsätta lite grann. Ni hittar Q&A-funktionen längst ner här under våra kamerabilder. Så kan ni skriva in dem. Jag tänker på hur skulle vi nu kunna jobba med det här framöver då? Om vi tittar på, behöver inte vara kopplat till coronakrisen som vi befinner oss i, men hur skulle vi kunna jobba med det här framåt då? Vi har ju lite olika initiativ. Johan, du nämnde till exempel vad ni har gjort utifrån den här rapporten. Så har ni tagit fram ett wellness package kan man säga. Vad är det? Hur kan jag som kreatör använda mig av det liksom rent praktiskt? Ja, nej, men idén eller gnistan till den var, som vi var inne på tidigare också, att i den undersökningen vi gjorde så var det en stor majoritet som ville jobba med de här frågorna men inte visste hur man skulle börja. Och liksom, om man inte är så bekant med de här frågorna så kanske man tror att men då måste jag gå liksom 10 timmar terapi och det känns jobbigt eller något sånt där. Liksom. Så därför liksom kom vi upp med den här idén om att göra ett starter pack som ska vara liksom en liten jumpstart till att kunna utbilda sig lite i de här frågorna och få liksom konkreta tips. För vi kände att liksom förra året för oss handlade mycket om att öka medvetenheten och försöka jobba med liksom att få bort stigma och sånt kring de här frågorna. Men nu kände vi att, vilket också var feedbacken vi fick från våra artister, att liksom de gärna ville ha någonting som de kunde ta på och som man verkligen kunde komma igång med enkelt. Så att jag tror att liksom enkelhet och tillgänglighet är väl det vi har fokuserat mest på att försöka få ut av det här. Så att man går till sajten och sen är man igång på en minut liksom, om man är intresserad av något av de här områdena som vi har tittat på. Jag skulle bara rekommendera, om man vill ha en enkel början bara, så surfa in där på sajten, Wellness Starter Pack, och kör igång. Liksom. Mm. Härligt. Sofia, vad skulle du vilja skicka med där då? Nej, men när det här eskalerade så kände jag så här, vad kan jag hjälpa till med? Jag ville på något sätt med den kunskap jag har, den erfarenhet. Så då startade jag gratis live coaching på Facebook. Så där är en grupp helt enkelt där jag coachar live flera gånger i veckan, där jag går igenom egentligen hur man lär sig och tränas att hantera och reglera orostankar och ångest och stress, men också hur man kan hitta vägar för att kunna resa sig i det här och tillvarata de möjligheter som man faktiskt har, kunna resa sig starkare ur det. Och det har skapats en fantastisk community där alla är välkomna. Man kan vara mer aktivt och man kan vara mer passivt bara för att lära sig och ta del av. Och där i den communityn så är det verkligen, jag tänker de här
principerna i kris, alltså att skapa trygghet, att skapa samhörighet, att generera hopp och tillit till sin egen förmåga är väldigt tydliga där, så att dit är alla välkomna, och ni kan antingen mejla mig på sofia@sofialilja.com eller söka på Facebook Reboast and Unite, så kommer ni med. Jag tror verkligen på att vi tillsammans kan utbyta mycket erfarenhet. Jag tänker er kreatörer och det ni är i att kunna skapa communityn, och tänker så mycket som du pratar om också, Andreas, att sätta ord på det och att inte behöva komma med lösningar. Ibland kan det bara vara skönt att komma till en plats och bara, så här känns det idag. Och så varmt välkomna. Härligt, jättebra initiativ ju. Superbra. Det är bara, vad skulle du vilja skicka med om vi binder ihop det lite grann? Halvt om halvt sådär. Vad skulle vi kunna jobba med framöver för att stärka upp det här området? Det är nog att våga vara sårbar, tror jag. Att våga berätta vad man innerst inne känner och inte vara så rädd för hur mottagaren ska agera, reagera, säga, tänka, tycka om dig som artist, och bara släppa garden och testa och bara berätta vad är det som känns just nu. Utan att låta för pretentiös, men att verkligen bara våga sätta ord på sina känslor och göra det tillsammans med någon annan. Det är så fantastiskt bra verktyg för att reducera ångest på. Så det skulle jag vilja skicka med till dig som lyssnar idag. Jättebra. Och jag skulle vilja, om man inte har kommit dit ens, att man vågar dela med sig, att skriva ner det för sig själv, kanske till att börja med. Som ett första steg. Och vågar man göra det, då kan man ta nästa steg att dela med sig det kanske. Det är ett jättebra tips. Det tycker jag verkligen. Jag vet att det är många som skriver såna här dagböcker nu under coronakrisen. Så det kommer säkert bli jätteintressant om några år att kunna visa barn och barnbarn. Exakt. Jag började faktiskt själv med att skriva, inte dagbok, men skriva lite grann kring mina egna tankar. För att bara rensa huvudet varje vecka för lite drygt 4 år sedan. Och håller väl inte varje vecka, men det är så pass skönt. Det är verkligen, istället för den här ältande oron att det bara, som du var inne på, 2 minuters egen, få bort allt som finns i huvudet, alla de här orosmomenten, orostankarna, skriv ner det. Skitsamma i om det är punkt eller kommatecken, stor bokstav eller meningsuppbyggnad, bara få ner det. Det är jätteskönt, jag lovar, prova. Det är bra tips, jag håller helt med. Jättebra. Härligt. Tack så jättemycket. Vi ska ta några frågor här, tänker jag. Om vi börjar med... vi har en kort fråga här. Tack för ett intressant samtal. Camilla som skriver. Sofia, du nämnde din uppsats som du hade skrivit. Finns den att läsa någonstans? Man vill fördjupa sig. Ja, alltså du får jättegärna mejla mig så kan jag skicka den till dig. Sofia@sofialilja.com så ska du få läsa. Härligt. Det jag tänker, ska vi se, har vi någon fler fråga här? Ett litet tips, hur skulle man, det är Axel som frågar, hur kan man som aspirerande artist, kreatör, alltså i uppstartsskedet, på bästa sätt utnyttja all hemmatid som kanske uppstår just nu då i coronakrisen? Har ni något tips där? Kanske känner att det, ja. Jag skulle säga att sätta en dagsrutin, alltså dels sömn, kost, rörelse, och sen sätta av tid för att också så här, under den här tiden, vad ska jag vilja åstadkomma när det här är över och vi kommer in i nästa nya fas, vad ska jag vilja kunna titta tillbaka till, om det är skriva musik eller lära mig att starta eget företag, vad det då är, så det blir super konkret. Och sen det sista, bestämma hur lång tid får det ta och sätta en deadline och sen beta det igenom tills du når ditt mål. Jättebra. Johan, hade du också någon, började du ta ton? Nej. Det var bara jag som hörde fel. Sorry. Vi tar en till fråga här då. Donna som frågar, hur skulle ni hantera en situation då man öppnar upp sig för en chef eller en kollega om ens ångest och en situation, men personen i fråga inte förstår eller lyssnar? Är det någon som vill ta den?
Det är en jättebra fråga och det är ju jättemodigt av dig, Donna, att våga öppna upp dig och visa dig sårbar om dina tankar och känslor. Och tyvärr är det ju så att många människor tycker att det är läskigt att ta emot och är ovana vid det, och det kan vi ju inte påverka. Det är igen samma sak som vi pratade om innan. Alltså vad kan vi kontrollera versus vad kan vi inte kontrollera? Utan då får vi bara försöka gå vidare och prova med nästa. Och jag vet att då kan det vara lite läskigt, för då känns det som att man har blivit avvisad eftersom den här personen inte bekräftade dig i dina känslor helt enkelt. Men att försöka se det som att ja, det kanske inte riktigt var rätt timing eller rätt person just då vid det tillfället. Exakt, det där är alltid svåra situationer, och om man ska gå till botten i det hela så kanske man också ska titta på, är det rätt arbetsplats för mig att vara på också? Är jag liksom uppskattad? Har jag den kulturen runt omkring mig på den här arbetsplatsen som jag skulle vilja? Om man kan komma ända ner dit då, så att säga. Mm. En sak jag vill bara tillägga i det där också är ju att man kan ta tillfället i akt. Det är precis verkligen som det bara säger, att det är otroligt modigt att göra det. Och du kan också fundera på, vad hade jag förväntat mig att reaktionen skulle bli? Vad fanns det någonting i det? För ibland när vi öppnar upp oss, så dels det kostar ju mycket att vi tar sats, och vi har oftast kanske en föreställning om vad vi ska mötas av. Så vi ibland missar den små skiftningarna som fanns i rummet av den andra personens reaktion, för att vi hade så tydliga föreställningar om vad som skulle komma. Så det kan ju också bli lärdom, så att du på något sätt äger situationen för att också hjälpa dig lite i det här att du känner dig avvisad, om det så ska vara. Mm. Jag har faktiskt funderat på det. Jättebra. Jag skulle vilja sammanfatta lite grann och tacka så hemskt mycket för alla som har varit med och deltagit här, och hoppas att ni i alla fall på något sätt skulle kunna ta till er någon liten grej ifrån det här. Det behöver inte ta allt som vi pratade om, det behöver inte bli övermäktigt, sätta upp det på en pedestal, men ta någonting i alla fall. Vi har spelat in det här webbinariet och ni kommer kunna ta del av det igen ifall ni missade någonting eller vill kika igen. Och sen vill jag också uppmuntra alla att faktiskt höra av er till oss om hur vi kan hjälpa er att stärka er själva. Vad behöver ni? Vilka utmaningar? Så ni får jättegärna mejla till mig, andreas@dmgeducation.se. Ge tips på vad ni skulle vilja veta mer om. Vad behöver ni mer kunskap om? Vilka utmaningar har ni? Hur kan vi hjälpa er på något sätt? Och sen vill jag tacka så hemskt mycket den här underbara panelen, Deborah, Sofia och Johan. Tack så jättemycket för att ni tog er tid den här skärtorsdagen. Tack för att vi fick vara med. Vad roligt. Tack snälla för att vi fick vara med. Dela med er av era fantastiska tankar och idéer och fantastiska initiativ. Tack så mycket för att alla ni som har lyssnat varit med oss idag. Och stort tack för idag. Ha det fint så länge. Vi hörs och ses. Hej då! Hej då! Hej då!